Hallå där allesammans, Pontus Blomberg här med lite FIFA som vanligt, bästa spelet enligt mig. Även och här är en ballong jag chillar med och alltså, när jag spelar, han kör första halvlek så gör andra och vet det. Och så är det lika med ballongen. Here we go! Vi förlorade första matchen att det gjorde ett smitta här. Okej, han vann med 4-2. Han 86, det blir 88. Han har ett sopigt lag helt enkelt. Han har 4-3-2. Formationen. Hassan. Och jag tror det skrivs som han var. Kiri. Nästa naturlig. Serena. Serena. Ronaldo. Och hon måste 60. Där är jag. Jag är the another man. Vi ska köra två matcher i den här episoden, eller hur Felix? Eller, ska vi göra en ganska lång video eller? Ja, det är två matcher i den här episoden. Ja, två matcher i den här episoden. Och ja, det är episod... jag kommer inte ihåg. Men kommentera gärna om ni... Vet du, ja. Ja, men vi säger typ 3-4. Vi tittar just på Swedish House FIFA. Han förlorade tyvärr finalen mot en jävla kille som gjorde inlägg, alltså gjorde huvudmål, eller... Huvudmål! Nicka in... Huvudmål! alltså OP-mål, alltså nicka inne. I Benzema 3 gånger. Och han förlorade 3-2, det är så jävla... Fult spel på FIFA tycker jag. Tycker du det? Japp. Yep. Ja. Så vi tycker att Swedish House FIFA egentligen förtjänar, så titta gärna in hans kanal här. Vi tar en länk i beskrivningen sen. Länk in hans sword! Nu är det mål. I mål, det är mål. Nej! Nej, vad nära! Link in the button below. Läs det står. Du köper konstköp på katrin.se. Nämn gärna att Pontus Blomberg, alltså, säger att jag spelar FIFA och sådär också. Att så jag lämnar det så får ni, så kan ni se mer packåkningar och så också får ni 5% rabatt. FIFA course legit. Nej, och kapten. Och kapten. De är de bästa som har. Inte MOGA som nej. Är det för han suger upp. För att hans brorsa fick inte... Min lilla brorsa fick inte coinsen. Det är lite... Koko! MOGA. Let's get started. Here we go. Here we go. Hur då? Momo står match faktiskt. Nyss börjar typ. Och han slog inlägg till Benzema som är 95 huvud, eller vi tar upp boskap. Vi ska vinna. Ja, vi ska vinna skiten. Vi måste vinna för att vi ska kunna gå vidare i... Ja. Link in the bathroom below. Och igår, jag var så jävla glad när jag vann VM-guld hos mig. Pontus och jag spelade och vi vann VM-guld. Vi vann alla matcher hemma hos VM. Yeah. Och i finalen var det superenkelt. Vi vann med det 4-1. Ja, nej, det var 4-1. Och 4-0. 4-0 var nu. Vi är 30 000 plus 600 för matchen, ja. Så jag är säker på att jag gjorde många mål. Passa blöj. Läs gräns då. Och vi hade jävligt bra lag. Vann Paris på topp. Shakira var jävligt grym. Men Özil skjuter nu! Det är bra skott. Det är inte hörna. Jag vet inte. Då är 100 meter utanför så jag tar till törna. Han har galna slöjor. I know that. Bra. Men det är ju Erebist. Sluta, han rör på sig ingenting. Jag behöver veta vem. Benzema och bollen! Ej! Ej! Stopp! Jag rör på min fina ballong. Det är så en kanin. Det ser ut som en röknull. Men alltså, sen ska vi visa en bild på Abbe. Alltså, jävla en kille i Ponskans. Vi ser jävla liken kille vi köper på Alternativ, så ni kan se han i beskrivningen vad han heter, så kan ni titta på, alltså, jag ska skicka en bild på Abbe och en bild på den där FIFA-killen.
Nej, jag säger den där killen som spelar i Serie A i Brasilien. Den där. Som ser ut som Abbe. Det är han. Läskig. Därför blir jag läskig. Om Abbe får inte se det, hoppas jag. Nej, jag skojar. Men... Abbe får inte se det, hoppas jag. Han är inte ful direkt nu. Han är jätteful. Han är inte ful direkt, han är jätteful. Ja. Han sårdskjuter och det är hörna. Som har det mål. Vad fan? Det är hörna nu! Men vad fan gör jag? Oj, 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 svinet! En svin stiger! Free kick, alltså... I can't believe it. Cristiano! Ronaldo! He shoots! Jag vet inte, det skriker. Nej, men det är aj. Jag vet inte, det var fritid jag skulle bara få. Men... Vi håller på att köpa ett lag på foot. Och ja, vi har en hybrid silver slash guld. Bakali. Ja, Bakali. Vi har såhär PS, eller holländska och Serie A och brasilianska. Så vi har till exempel Bakali. Hernandez. Vadå Hernandez? Hernandez, kommer du inte ihåg? Han spelar Inter. Och just det. Ja, det är glömskrivet. Han är pappskalle. Kåk och pipsvägen om han viskar det här. Men Benzema gör mål. Okej, okay, det kommer inte gå till pipsvägen. Det kommer gå till skogen. Men vi tänkte att vi skulle... Om ni ville ställa några frågor, för vi tänkte göra Q&A nästa vecka. Ja, det är min jävla kanal. Ja, men vi tänkte göra det. Du kanske inte är så med. Jo, ja, jag är med nästa vecka. Jag åker ju nästa söndag. Nästa söndag till Halmstad. Vi ska vara med i Gothia. Vi ska vara med i Gothia Cup och checka in TV nu på Viasat Fotboll. Kan ni se mig på inte så gärna. Följ mig också på Instagram så ni ska... Benzema! Benzema! Benzema, spring din jävel! Knappt jävel som inte kan. Som inte kan nu. Åh, vad fan. Visa dig då, nu då. Filip lä... Jag lägger dig, Ingrid. Nej, inte Shakiri. I'm so dumb. Oh my god, jag spelar bara på proppar. Snart är det inte. Jag fick ingen på mig, jag filmade med dig. Ja, spis jag och special. Hitlen! Där måste... Nej, nu! Nu då! Nu var jag för... Jäkka! Alltså, vad fan... Wow! Bro, what the fuck? Oj, nu har jag skjuttit! Ja! Och det är en avsil! Suarez. Nej, jag Suarez. Jag tror Ains Luis Suarez. Felix är stupid. Fan. Jag tror det är för... Vad du ville? Vad fan är det? Han sprang efter ospark. Aj! Du får... Ge mig kontrollen. Låt mig bara... Hur kunde det där stänga sig? Låt mig bara... Låt mig bara... Det är så bra. Så bo så... Så att rutan spräcks. Vadå rutan? Ja. Rutan. Det lät så roligt. Rutan. Men alltså, jag behöver det. Lång så vart näst. Alltså, 45 minuter, 2 mål, så jävla. Fertigt. Inte så mycket. Han är min, älskar. Det är ju min, men jag säger. Okej, vi har 12 skott på mål och 8 på mål, 3. 4, 3 på tid. Jag måste lita till en jävla kudde. Let's go, stop. Here we go. Here we go. Vad fan, har hon kvar?
Oh shit. Fan, han kan vinna en jävla nitto eller en jävla hasard. Oj. Nej, jag kommer göra sweaty. Sweaty golazo. Inte. Haha, skött. Här missar. Sakui och Shaqiri. Han är bra. Shaqiri, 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 Kiri, Kiri. Han gjorde fucking tre mål. Pip, inte fucking... Nej, inte... Brasil, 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 Brasil. Candela. Kommentera gärna vilket lag är här på VM. Japp, japp, japp. Click in the bottom below. Hazard, Hazard! Det är mål! Det är mål! Ribba! Ja! What a goal! What a goal! What a goal. Det var skitsnyggt. Nu ska vi se målet. Jag skippar. Du bara får dum upp. Det här, ge mig en fucking ballong. Det ska. Jag kör. Okej, det är med 12. Det är en viktig match. Jag får göra mål. Inte igen. Och bra, jag tog bollen. Cristiano Ronaldo. Rodriguez, för fan vad bra det är. Nu är det 3-0. Det är ett bäst man så OP. För han är så dum ut. För han är så dum. Anslutningen. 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 And he scored with a brilliant header. Yeah. We won. Rodriguez var matchen vidare. We won. Ja. Vad var det på bygg? Ja, jag tror det var Anders som var på bygg. Här. Pass. Vad bra bygg. Alvaret här, pass. Jag ska vara. Jag ska med foten. Nej. Men Alvaret. Men du. Okej, här du börjar. Då börjar jag skriva pär. Va? Ja just, nej men vi sparar. Vad fan är det? Vad fan så? Vänta, nu blir det 3 matcher. Nej, vi ska göra 2 matcher. Det här är den sista matchen för episoden. Men okej då. Vi möter som heter Gunners FC. Han är så rolig tror jag. Jag tror att det är Gunners. Oh shit, alla 3 poäng i sista matchen. Det är gött, det, vi måste vinna. Vi måste vinna. Ja, vi ligger sist på målskillnad. Åh, Di Maria. Vi ligger sist på målskillnad. Kolla. Ja, jag vet inte vad jag gör. Jävla nötskall. Jag är mer tryck då. Nej, anslutningen kommer att vara dålig när jag såg sen efter lagget. Jesus, Jesus Christ. Men kommer... Alltså, jag, nu vill jag Di Maria också. Nej. Wait up, wait up. Tryck då, för fan! Så. Vi går Benzema av bollen, han ska göra. Nej, inte kick off, inte kick off. Det kommer gå åt pipsen. Hår är så